Hej och välkomna till dagens vlogg. Jag börjar direkt här i badrummet för jag tänkte nämligen färga mitt hår nu direkt på morgonen. Inte för att det är morgon mer. Klockan är typ 11. Jag tänkte nämligen slänga i en liten färgad hårinpackning. Ja, jag vet inte om det här kommer bli bra eller inte. Jag använder plastpåse. Jag har redan fått på hela halsen. Jag lägger bara det på det blonda för att den här, alltså man kan lägga det på sin naturliga hårfärg, men det kommer inte hända ett skit. Det var faktiskt väldigt svårt att göra det här med plastpåsar på hela dagen. Och jag gör det så här i lite sektioner för att då är det lättare att bara täcka hela håret jämnt. Då kör vi sista sektionen. Det här har ändå gått ganska snabbt. Jag har inte så mycket hår mer. Jag ska sätta upp detta, hade jag tänkt. Så någonting, så tvättar jag händerna fort som fan. Ska jag försöka få bort det här. Okej, förhoppningsvis så går resten bort i duschen. Men jag ska låta detta sitta i typ en halvtimme. Jag tror det blir bra. Nu när jag ska tvätta håret ska jag faktiskt testa en ny produkt. Vårt schampo tog slut häromdagen. Så att jag beställde ett nytt. Ni får ursäkta tvättmaskinen. Jag håller på att tvätta. Och jag köpte ett schampo som jag aldrig har testat innan. Det kommer från Garnier och det är en sån här schampokaka. Så det är helt plastfritt. Och jag tänkte att det här är verkligen värt att testa. Om man gör rätt och inte lämnar det i duschen så tror jag att det här kommer hålla mycket, mycket längre än ett vanligt schampo. Plus då så att det står här att det håller upp till 2 flaskor. Och då är det ju 2 plastflaskor som inte behöver produceras och som inte behöver slängas och återvinnas. Så det är ju skitbra. Den luktar faktiskt ganska gott. Den luktar lite kokos och jag har svårt för kokos. Jag tycker inte det är en god doft. Men där är något annat gott som doftar också. Men jag ska testa den nu när jag ska tvätta håret efter färgningen. Och se om jag tycker om den här. Min tanke är att vi har den här liggandes här uppe på torktumlaren. Och så får man då lägga ner sin lilla schampokaka där. Så får den ligga där när man inte duschar och även när man är i duschen och spolar mycket vatten så att den håller sig längre. Så här ser mitt hår ut nu och ja, jag tror inte att det här blir så snyggt. För det är liksom så här typ färgat sig lila här nere. Ja, det ser ut som jag typ så här har färgat håret lila för typ ett halvår sedan och har jättemycket utväxt och ja, det här var jättefult. Ja, jag ska låta det lufttorka lite, sen så ska jag försöka styla det så får vi se hur det ser ut då. Men ja, jag är ganska säker på att det här blev väldigt fult. Nu har det gått en liten stund, jag har mest suttit med min dator som inte vill fungera som i vanlig ordning. Och alltså det här blir verkligen jättefult. Alltså det är verkligen så himla fult. Jag funderar på typ tvätta håret igen med shampoo. Se om jag kan få ur mer. Jag tror fan jag ska göra det. Yes! Det kommer ut en massa färg. Det regnar in på balkongen! Förlåt, jag stod i duschen.
Alltså, ser ni? Det är helt sinnessjukt. Alltså, kolla här. Det har alltså regnat in som fan. Alltså, vi hade inte ens hela öppen utan bara en liten bit. Alltså, ser ni? Alltså, kolla. Ja, det är tur att man bor på 5:e våningen om det ska bli översvämning. Jag la faktiskt i en liten hårmask i håret för att jag schamponerade håret 2 gånger. Och håret blev så himla torrt av det. Och jag använde sånt här väldigt typ stripande. Är det rätt ord? Stripande schampo. Och det kom ut massa färg när jag sköljde och schamponerade, så det är ju bra. Så förhoppningsvis har en del försvunnit. Men jag la i den här hårmasken så att jag återfuktar håret lite. Så jag tänkte jag ska ha det i den en stund under tiden som vi gör lunch och äter. Och sen får jag skölja ur den. Jag ångrar mig så himla mycket att jag la i den där inpackningen i håret. För alltså det, jag vill inte ha lila hår. Och det var det jag fick. Så jävla tråkigt. Jag har nu hittat ett perfekt ställe att sätta upp de här andra klösbrädorna på. Jag sa ju när jag satt upp de andra att jag ville vänta lite med att sätta upp de här två. Tills jag kunde se vad Siri tycker om att gå och klösa. Och jag märkte att hon här tycker om att klösa lite. Så jag tänkte att jag ska sätta dessa två där. Och sen eventuellt i framtiden köpa fler såna här och sätta på fler ställen. Så att både Selma och Siri har alternativ att välja på när de vill klösa. Jag ångrar mig så mycket. Men jag kommer skita i styla håret. Och så kommer jag tvätta håret varenda dag nu tills det har försvunnit. Här är en massa kläder som behövs vikas in och hängas in i garderoben. Smart att jag la alla kuddarna framför. Posten kom. Yes, min almanacka. Jag ska visa er. Katterna har fortfarande inte vant sig vid att vi liksom får posten genom dörren. För då har vi aldrig någonsin haft någon annanstans där vi bor. Så de blir jätterädda när posten kommer. Men nu ska jag visa er almanackan som jag köpt. Jag valde ju att köpa från sotypicalme.com. För jag ville testa på någonting nytt. Och den här var väldigt stilren inuti. Jag fick även till klistermärken. Så ett helt sånt här ark. Och jag såg ju att jag ville göra en egen bild till framsidan. Men det blev inte bra när jag gjorde det. För att jag försökte ju på personlig almanacka. Men på den här förhandsvisningen så såg den så pixlig ut. Och jag hade använt måtten som de har skrivit att man ska använda. Men jag var rädd att jag liksom skulle få en pixlig almanacka. Och det vill jag ju inte ha. Så jag gav upp hela den här idén med att göra min egen framsida. Men så här ser den ut. Fram. Och sen bak så har vi en liten katt. Och här har vi faktiskt den här bilden som jag hade ritat på datorn som jag ville använda. Det jag då fastnade för, till exempel som månadsuppslaget, det är ju väldigt, alltså, klint. Det är helt vitt. Jag valde att ha det så. Så här kan jag ju liksom själv skriva in allting som jag vill och
lägga till några klistermärken eller så här om jag vill att det ska se lite roligare ut. Sen då samma sak med uppslaget, veckouppslaget. Att det är väldigt clean. Jag valde ju att ha allting svart och vitt så att jag själv kan lägga till saker. Det här ska bli så kul. Jag ska visa er i en video hur jag planerar. Men det kommer komma sen. Den här börjar i september också, så det är en liten stund tills dess. Alltså jag är på så dåligt humör, för alltså min dator. Först så bad den, ja, jag uppdaterade den och så funkar ingenting. Och då fick jag stänga av skitet och starta igen. Och nu funkar datorn. Men sen är det liksom så här, hur kan man komma ut med en uppdatering när det inte finns uppdateringar till de andra programmen man har på datorn? När det liksom är Apples egna program också. Och sen är det vissa saker som jag har i mitt redigeringsprogram. Som liksom är såna här plugins typ. Som nu inte funkar med den nya uppdateringen. Så nu kan jag inte redigera mina videos längre. För att jag använder alltid dem i varenda video. Roligt. Kul. Yay. Alltså usch, den här hårfärgen, alltså det här är inte en bra dag. Fult hår och datorproblem, alltså typ de två värsta grejerna som kan hända en människa. Jag ska ta städa här i sovrummet faktiskt. Så jag tänker vi kör lite, oj vad ljus det blev. Hallå. Jag backar. Jag tänker att vi kör lite speed cleaning. Ni verkar gilla det. Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I jag kan tyvärr inte ta på något nytt lakan, för vi har bara ett underlakan. Heter det underlakan? Jag tror det. Det som man liksom lägger på madrassen. Vi har bara ett sånt. Och det är tvätten just nu. Så det får vänta. Kundtjänsten på det här externa programmet som jag använder alltså var jättesnabba. Och det var något fel på den versionen som jag hade nedladdat. För att tydligen så funkade inte så här auto-uppdatering på mitt system. Så jag tror jag fick bara lära ner nytt och nu funkar allting. Så skönt. Yeah, it is just enough to get by. Jag hann faktiskt göra lite i min nya almanacka innan vi åt. Jag gjorde bara lite längst bak. Bara så här bucketlist. Men jag tänkte svara på dagens fråga. Hur känns det att med flytten och nya lägenheten? Och det känns skitbra. Jag trivs så himla bra här. Den här lägenheten är så himla fin. Och framförallt, den är så stor. Och det är verkligen jätteskönt att liksom så här kunna gå mellan alla olika rum utan att behöva typ så här halvt klättra över möbler och sånt här är så skönt. Här är liksom mer än gott om plats. Och det är verkligen så skönt att liksom inte behöva bara försöka trycka in en massa saker på jättesmå utrymme, utan att det faktiskt finns plats till att liksom organisera och ha allting på ett ställe där det liksom passar in. Så skönt. Det saknade jag ju jättemycket i vår förra lägenhet. Jag älskar vår balkong. Den är så himla fin och vår utsikt är helt sjuk. Och balkongen kommer bli så fin när vi väl har fixat den utan. Och det är så skönt att ha ett stort öppet kök. Vårt sovrum är jättemysigt. Jag älskar vårt vardagsrum. Här är liksom jättemycket plats.
Jag älskar att vi har två toaletter. Det är så skönt att kunna gå på toa samtidigt. Och sen vårt kontor kommer bli jättefint också sen när vi har fixat där inne. Så jag älskar verkligen den här lägenheten. Jag tycker om området vi bor i och jag tycker om att vi bor närmare centrum. Äntligen så ska jag bädda sängen. Jag behöver det här. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid of falling love. Jag ska avsluta med lite sånt här linnevatten bara så att det luktar lite gott. Blev det fint, Siri? Ja. Selma är någonstans där. Show me how to heal and now I don't feel broken anymore. Oh nej! Your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things. Det får faktiskt vara allt för den här bloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa vlogg. Hej då! Now I don't care, 'cause you took my